Hej allihop, mitt namn är Nikita och jag är här för att prata om ett initiativ som heter Real som står för regional elektrifierad logistik. Jag jobbar till vardags på innovationsplattformen Closer och det är vi som har fått förmånen att koordinera det här projektet. Syftet med det här projektet är att accelerera omställningen till elektrifierade tunga lastbilar. Och Det gör vi genom att sätta upp, operera och följa upp ett antal verkliga logistikcase med stationell laddning i verkliga miljöer. Och När jag sa att det är vi som gör detta så syftar jag på de olika organisationer som finns med i projektet. Vi har med oss 45 stycken parter och en bredd av olika typer av aktörer som speditörer, åkerier logistikaktörer, fordonstillverkare, nät och energibolag, akademin och regioner. Och vi har medvetet försökt att täcka en bredd av olika transportuppdrag så att vi transporterar olika typer av gods som kemikalier, järnmalm, timmer, styckegods, återvinningsmaterial, containers och textiler. Och vi kör transporter i olika typer av logistikflöden som hub-to-hub, regionala flöden, eh, linjetrafik och eh, lokal distribution. Och det gör vi helt enkelt för att kunna förstå hur elektrifieringen av lastbilarna påverkar olika typer av transporter som vi har på våra vägar. Och I dagsläget driftar vi 63 stycken lastbilar. Eh, elektriska lastbilar spridda över hela landet. Vi har en viss tyngdpunkt på södra Sverige men vi har ett antal case eh, som körs längs med norrlandskusten som är framförallt kopplat till eh, gruv och eh, skogsnäringen. Av de här 63 stycken eh, elektriska lastbilar så har vi 18 stycken prototyper som kommer från Volvo och Scania. Och de finns med i projektet för att vi ska kunna utvärdera olika typer av lösningar och komponenter innan man kommer med, eh, igång med serieproduktion. Eh, jag har tyvärr inte tid att gå igenom alla de här casen men jag har tänkt att ge ett smakprov på några av dem. Första caset som vi har tänkt prata om handlar om en 64 equipage som körs av DHL sedan ett och ett halvt år tillbaka. Bilen används i ett line flöde mellan Göteborg och Jönköping där man kör mellan dessa två städer på natten. Fordonet laddas under omlastning i Jönköping mitt i natten och sedan också i Göteborg under morgonen när den har kommit tillbaka. I Göteborg laddas bilen på Volvo Truck Center, i ett stenkast från DHL terminalen här. Och därefter så används bilen i lokal distribution under för och eftermiddagen innan det är dags att återigen köra till Jönköping under kväll och natt. Nästa case är vårt senaste tillskott i projektet som är ett 64-tonsekipage tons som körs av Dagab och levererar livsmedel i Göteborgsregionen eh, inom en radie till olika Axfood-butiker som finns eh, här. Det som är speciellt just med det här caset är att även släpet har ett batteri vilket driver kylaggregatet som finns där. och Det gör att eh, själva räckvidden för ekipaget förlängs. Eh, och Även här så har man valt att ladda fordonet i samband med omlastning då bilen kommer tillbaka till terminalen flera gånger per dag och också mellan skiften. Och man passar på att fylla på med energi då. Nästa flöde som vi har är Martin och Servera som i dagsläget driftar fyra stycken elektriska lastbilar. Man har ett liknande upplägg som dagar där, eh, om, där laddningen sker under omlastning när fordonet kommer tillbaka eh, till terminalen. Det som är viktigt att trycka på här är att Martin och Servera har en vision av att man vill ersätta två diesellastbilar med en elektrisk lastbil. Men för att kunna göra det så måste kunden också vara... Eh, det måste vara möjligt för kunderna att ta emot godset under andra tider på dygnet vilket i sin tur eh, också kräver att städer tillåter leveranser under andra tider på dygnet. Eh, ett ytterligare case som jag tänkt nämna är Jula eh, där man har ett elektriskt dragfordon som eh, kör mellan en kombiterminal i Falköping eh, till Julas centrallager i Skara, en sträcka på cirka tre mil. Det som är speciellt med det här caset är att bilen används i ett så kallat high capacity transportflöde med två 40 fots containrar eh, som då i det här också, fallet också körs elektriskt. Eh, det hela eh, fordonet ingår och ekipaget ingår i en totallösning där eh, godset kommer med sjöfart till Göteborgs hamn. Man eh, kör godset vidare till Falköping med tåg och kör sedan den sista biten med en elektrisk lastbil. Eh, samtidigt som vi genomför dessa demonstrationer så arbetar vi med ett antal eh, forskningsområden i projektet. Och Det gör vi för att kunna förstå hur vi kan skapa bättre förutsättningar för att eh, elektrifiera eh, vägtransporter och hur vi kan bryta igenom de hindren som finns i dagsläget. Vi jobbar med fyra områden. Vi jobbar med systemarkitektur och gränssnitt. Vi jobbar med policy och regelverk. Vi jobbar med affärs och finansieringslösningar och vi jobbar också med arbetsmiljö och kunskap. Vi pratar mer om dessa områden mer i detalj i vår projektrapport. Men jag tänkte ge några exempel på vad som ingår i den här rapporten. Uh, en sak som vi har gjort är en uh, kostnadskalkyl som vi har gjort för att kunna visa på uh, hur ser skillnaderna ut uh, kostnadsmässigt mellan att operera en diesellastbil och en elektrisk lastbil. I det här fallet så har vi två stycken lastbilar som utgår från samma terminal. De kör kyl och frysdistribution uh, under två skift uh, under vardagar och under ett skift under helger. Man får därmed en årlig sträcka på cirka 7500 500 mil. Och förbrukningen på den här elektriska bilen ligger på 1,25 kWh per kilometer vilket för en diesellastbil skulle motsvara 0,27 liter per kilometer. Just i det här fallet så har vi bestämt att bilen används i ett... Utgår från en terminal som är belägen i elområde sc 3 Uh, och Laddningen sker under omlastning, precis som de casen som ni hörde tidigare just för att minska på eventuella logistikförluster som uppstår. Uh, och Just i det här exemplet så hamnar uh, den elektriska bilen som har finansierats utan något stöd uh, på 16 procent högre än dieselfallet medan uh, den hamnar på en ökning på 7 procent uh, med stöd jämfört med dieselfallet. Om vi skulle placera den här elektriska bilen i elområde SE1 eh, så hade det sett annorlunda ut. Eh, dels för att elpriserna är lägre men också för att elskatten är lägre i de allra flesta fall. Eh, och det gör att eh, skillnaderna eh, mellan el och dieselcaset blir i princip obefintliga. Nånting som jag vill trycka på är att för eh, åkerierna och transportörerna så är det viktigt att nå ett bra TCO. Och för att kunna göra det med elektriska bilar så måste man få in så många mil på bilarna som möjligt. För att kunna göra det i sin tur behöver man utöka leveransfönster men städer och andra offentliga verksamheter måste också stötta det för att det ska kunna bli möjligt. Som ni ser så är också stöd fortfarande av väldigt stor betydelse för elektriska fordon. Eh, vi förväntar oss att skillnaderna mellan el och dieselfallet kommer att kvarstå i några år till. och Det är därför det är viktigt att stöden finns kvar. Sista aspekt som är viktigt ur, ur ett åkeriperspektiv är att eh, som åkare eller transportör vill man känna trygghet i sina kontrakt med kunderna. Och, eh, dels så gäller det att den energin som man betalar för att kunna drifta fordonet måste vara indexerat på samma sätt som diesel. Men själva kontraktslängden kan behöva förändras. I de fall som vi har med i Realprojektet så kör de allra flesta åkare och transportörer på kontrakt 1 ett till tre år. De flesta, majoriteten av de aktörer som vi har tillfrågat anser att kontraktlängden hade behövt ökas till 3 till fem år istället. Och Det är just den här stärkande relationen som längre kontrakt ger som också har skapat eh, de här real casen. Det är det som har frodat fram dem. Eh, utöver ekonomin så har vi en annan utmaning och det är tillgången till effekt på terminaler. Eh, vilket vi exemplifierar i ett fall om en större distributionsterminal där man har fordon eh, som kör väldigt olika sträckor Eh, kör på väldigt olika sätt, olika typer av distribution. Eh, vilket gör att man behöver en flora av eh, laddare med olika effekter. Och det vi har gjort är att vi har tittat på en terminal. Hur kör lastbilarna idag? Och så har vi försökt översätta det till hur det skulle det se ut med elektriska lastbilar. Eh, just den här aktören förväntar sig att cirka 40 stycken av deras fordon blir elektriska år 2025. Vilket hade gett eh, följande bild och i det här fallet så är det också så att det för det mesta handlar om lätta lastbilar och endast som ett fåtal elektriska tunga lastbilar. Vi får, eh, dels så har vi en, ett betydande effektuttag redan från början, vilket är kopplat till den utrustningen som finns på terminalen. Men vi har också pikar som sättet att eh, använda fordon på idag eh, genererar. Om vi tittar ännu längre fram på 2030 då just den här aktören förväntar sig att man kommer ha cirka 120 eh, elektriska fordon som kommer till och från terminalen varje dag så ser eh, bilden effektbehovet helt annorlunda ut med en väldigt tydlig peak som behöver hanteras antingen genom eh, ändrade leveransfönster, lokal produktion eller eh, någon form av energilager. Det var det som vi tänkte presentera från vårt rapport idag Men jag uppmuntrar er att gå in och läsa rapporten i sin helhet på vår hemsida som ni hittar på closer.lindholm.se. Ni får gärna också följa oss på LinkedIn där vi löpande uppdaterar eh, resultat från projektet. Tack så mycket.